reda på er stadsbolla så att ni hamnar i rätt grupp. Vad är det som är det bästa med tjurhuset då? Det bästa skulle jag säga, det är ju att bli riktigt jävla skitig och sen efter, när man kommer i mål, tror jag, det är det bästa. Så, ja, det är ändå. Har du lagt upp det på något speciellt sätt, loppet idag? Nej, det har jag inte gjort, men det blir en rolig grej här ihop med arbetskamrater, alltså. Vi har tagit av det. Det skulle väl ha varit lite regnigt och lite skitigt väder också, eller? Det regnar ganska mycket, så jag tror det räcker så faktiskt. Jag tror det är blött idag. Bra, lycka till grabbar. Tack så mycket. Tack för idag. Hur känns det nu strax innan starten här? Nervöst. Väldigt nervöst. Jag har aldrig sprungit. Hur kom det sig att du vill testa på det då? Det var en kompis som jobbar på Piab som hade en extra plats. Så att jag springer för dem då. Mm. Hur känner du inför de här lerpölarna där då? Ja, men det är väl bara att göra liksom. Köra gärna. Du har varit med tidigare eller? Ja, två gånger tidigare. Hur är det då? Vad är det som är så roligt med tjurhuset? Det är en utmaning. Mycket olika hinder och bara lerigt och gött. Det är det som är roligt, att bli lite skitig. Ja, absolut. Brukar du springa i tjurhuset? Jag brukar, alltså det är femte eller sjätte gången jag springer, jag är osäker på vilket, men jag satt stor räkna efter förr, jag tror det är femte eller eventuellt sjätte gången. Vad är det som är så roligt då? Det är god stämning i spåret, det är skitigt och det är liksom, ja, det är ingen idé att försöka vara fin på något sätt, utan det är bara brötigt och roligt. Det är liksom ingen, ibland när man är ute och springer så kan man möta folk som liksom är väldigt sådär på och så. Här är det alla bara springer och har roligt som samtidigt som de springer. Ja, mot slutet brukar de flesta vara ganska röda i ansiktet men och inte prata så mycket, men i början så är det ganska pratsamt i spåret. Hur känns det nu? Riktigt skönt. Ja, riktigt skönt. Hur var banan? Det var kul. Det var jobbigt på sina ställen. Men och vad var det mest jobbiga då? Det var det långa, långa vattenhålet. Vi fick gå och dra varandra fram i. Riktigt slitigt. Man blir tung i kläderna efteråt. Så det är jättejobbigt. Har ni varit med förut? Nej, det var första gången. Debutanter. Ja. Kommer ni tillbaka då? Ja, det tror jag. Det känns helt okej. Ja, bättre än jag trodde. Ja. Vad var det som var jobbigast där ute? Ja, jag tyckte inte att det var särskilt jobbigt, men det var äckligt. Vad var det så äckligt? Ja, det var när man kom runt i all lera. Ja, kompigt. Och det också? Har ni varit med förut? Nej, jag är tvingad. Ja. Men kommer ni tillbaka eller? Kanske. Ja, vi överväger den saken. Det är jävligt skönt att det är över, fy fan. Ja, lite kyligt men det är gött. Det är fint. Ni hade lite udda kostymer på er. Det stämmer bra, man såg inte så mycket. Ja, det har blivit lite utav en tradition nu. Jaha, så ni brukar klä ut er? Jajamän, andra året är det. Förra året var vi vikingar.
Den var lite tyngre för det var ju så jävla mycket på den här dräkten. Det var ju axelvaddar och det var mycket bös. Så det var lättare i det här fast man såg ju, lättare och lättare. Man såg ju inget. Hur känns det nu? Jätteskönt. Väldigt skönt. Trött. Ja. Som fan. Ska bli gott med öl ikväll. Vad var det som var jobbigast? Att man inte vet vad som kommer hela tiden. Mm. Man blir överraskad efter varje 100 meter liksom. Man inte vet hur långt det gick kvar på loppet. Mm. Utan det är bara att springa. Precis. Var det första gången eller har ni varit med förut? Första gången för oss två. Ja. Fjärde gången för oss. Ja. Vad är det som är så bra då? Kul? Hela grejen. Ja. Allt. Bara själva känslan när man kommer i mål liksom. Inget. Ja. Ska ni göra om det? Jajamän. Ja. Det kan man lugnt säga. Känns det nu? Känns bra. Tungt. Jättebra. Vi har ställt upp som lag och alla i laget klarar sig. Vad var det som var jobbigast där ute? Vattnet. Fy fan. Annars var det kul. Var någon riktigt gyttjehård där ute eller? Nej, vad fan, jag är gammal militär så det var kul, det var roligt. Det var inte så jobbigt men det var intressant bana att höra. Första gången eller? Ja, första. Inte sista. Du kommer tillbaka? Absolut. Absolut. Men du har gjort någon gång tidigare eller? Ja, men du har varit i militären då. Vi har haft lite andra annorlunda men typ liknande. Som man har gjort hinderbana innan i alla fall. Det är inte första. Vad är det som är så kul med den här terränglöpningen? Jag tycker om det hela evenemanget att man är lagmässigt och att man har roligt ihop. Det handlar inte om att komma etta och sånt där. Att när vi gjorde det tillsammans. Vi ställde upp som lag då, så vi var 18 stycken. Så det var jätteroligt att alla tog sig igenom. Det var det som var kul. Roligast. Hur känns det nu? Mycket bra. 6 minuter bättre än förra året för mig. Ja, bra. Ja. Och för er då? Ja, men det var gött. Ja, men det var roligt. Till en varvet. Ja, det känns bra. Det är kul. Vad är det som är så roligt med tjurhuset då? Att det är så prestigelöst. Det är inte att vinna som är viktigt utan att delta. Det var roligt. Skita ner sig. Var det något skitigt där ute då? Ja, mycket, mycket skitigt. Värre än förra året tycker jag. Ja. Mycket värre. Men roligt. Hur känns det nu då? Skönt som fan. Lite lerigt. Lite skitigt, men det är okej. Var det några riktiga gyttjehål där ute eller? Det var några stycken. Kunde varit fler. Ja, jo. Det var några vattenhinder. Var det? Mm. Har ni varit med förut eller? Är det första gången? Förra året i Stockholm. Men vi springer i Stockholm också. Ja. Båda dagarna. Både i nattruset och tjurhuset liksom. Mm. Så det här var uppvärmning. Vad är det som fascinerar då? Det är skitigt. Det är det som är kul. Det är kul.